Välkommen hit. Tack, vi möts igen. Vad sa du? Vi möts igen. Möts igen? Har vi ja, det var det förra. 2011. 2011? Ja. Hur gick det då? Dåligt, tappade rösten innan jag träffade, nervös som fan. Aj då. Känns det bättre idag? Nu börjar det pumpa upp igen. Bra. Vad heter du? Pedram Nikrova. Vad gör dig speciell? Varför sticker du ut jämfört alltså, med alla? Jag tänkte sjunga på persiska. Okej. Okay. Det sticker ut. Ja. Ja, då sticker man verkligen. Arash har gjort en hel karriär ja, på det. Det var det jag tänkte sjunga faktiskt. Ja, varsågod, sätt igång. Vad heter den låten? Boro Boro. روزی بود عاشق تو بودم از دست تو خیلی راضی بودم اما تو بد شیطونی کردی نزدیک من نیا تو برو برو دلم تو رو نمیخواد دیگه نمیخوام ببینمت برو برو دلم تو رو دیگه است دیگه نمیخوام ببینمت برو برو دلم تو رو دیگه نمیخوام دیگه نمیخوام ببینمت. Alltså, jag är nervös som fan. Ja, jag funderade just nu om jag skulle ringa Arash och spela upp och tyckte sig vad han tyckte och han tyckte om. Han kommer tycka att det är dåligt. Varför kommer han tycka det är dåligt då? För jag svajar mycket med rösten. Men vet du vad? Nej, det gör du faktiskt inte, för du sjunger inte, du pratar. Mm. Du det är ju ingen sång, det är ingen melodi. Mm. Det låter som du rabblar text. Mm. Tror du kan pröva på att försöka sjunga med mer toner? George Michaels Careless Whisper. Ja, kör på den, Pedram. Tycker att det är bra. Varsågod. So I'm never gonna dance again. Guilty feet, I've got no rhythm. Go, it's easy to pretend. I know you're not a fool. Shouldn't know better than a cheat, a friend. To waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again. The way I dance with you. Ja, men du är så gullig, Pedram, men du har ingen sångröst. Nej, ja, idag det blir nej.